Hejsan allihopa, Simon Lucetti. Idag befinner vi oss i mitt kök, eftersom mitt rum förvandlas till bätkråtan så fort det blir vinter. Dark and depressive. Det är kallt som 17 och den första snön har i veckan fallit över Sverige. Och det är någonting speciellt med svenska och snö. Varje år är det samma sak. Bor man utanför Norrlands breddgrader så blir man lika överraskad över att det kommer snö och att det blir kallt. Och att det blir ett rent helvete. Fattar inte. Hur svårt ska det vara att förbereda sig? Som i måndags, när jag skulle ta bussen till jobb 25 minuter sen. Och det var knappt någon snö. Nej, nej. Jag förstår inte. Det är precis som deras mentalitet redan är inställd på att nej, men nej, det ser kallt ut. Där är en centimeter slasksnö. Ingrid, vi har på med kaffe. Vi behöver inte köra igen. No offense till någon som är busschaufför. Jag vet att det inte är så. It was a joke. En annan sak som överraskar i alla fall mig lika mycket varje år är hur jävla kallt det faktiskt blir. Jag tror man lever i någon sån här förnekelse, man förtränger hur kallt det blir. Jag tror Skåne Kings är experter på detta. Vi lever på de varmaste breddgraderna i Sverige. Här blir inte kallt. För min vintervädersmentalitet ser väl ut ungefär så här. Jag undrar hur kallt det är idag. Ja, det ser kallt ut. Får ta på mig varmt. Sådär, ja. Same shit every year. Jag kan även meddela att Vans och tunna strumpor inte optimalt i snö. MVH Simons grovt plågade fötter. Nej. Tackar vet jag inomhus och morgontofflor. That's how I like it. Ja, man borde plocka upp Sverige och flytta det till varmare breddgrader, känner jag. En flytt ner till typ så här. Italien breddgraderna hade väl varit okej. Okay. Då kan man ändå få så här lite vinter. Jag vill inte liksom ha sommar året runt, för då tror jag man tröttnar och tycker det är bäst. Utan lite så här lagom. Nej, vi förlänger sommar halvåret lite. Så vi får typ så här. Så det blir vår i början av mars. Och så är det höst fram till typ mitten på december. Och sen kommer det 2 veckor av snö. Den är lite gal. Så vill jag ha det. I don't like snow. Jo, rätt mysigt dock. All the lights and really cozy. Eller snö, det är ganska mysigt det också egentligen. Så länge man får vara inomhus, så... Fast hade jag kunnat göra som Ilko att man går i ideal halvår och slippa den här delen av året, så hade jag ungefär sen gjort det. Jag hade fyllt min skafferi med all möjlig goodiness-mat och... Ja, not leave my bed. Nu nästa lördag ska jag och Klara vara med i Musikhjälpen. Har ni inte sett den promotion-videon som jag släppte på 2 dagar sedan? Så finns den här, och så ni kan gå in och titta på den. Vi kommer sälja planscher och hänga vid buren och vi vill att så många av er ska dyka upp. För vi har tryckt upp typ så här 200 planscher och vill sälja dem allihopa. Så om ni är i Skånetrakten och inte har någonting att göra på lördag så är ni varmt välkomna. Annan värt att nämna är att jag och Clara ska signera alla planscherna för hand. Så, ja. Annan Kings. Ni får det fett gött. Och glöm inte att titta på vår julkalender och på mina andra vloggar. Och ni får gärna prenumerera om ni inte redan gör det. Och we will have a good time. Ta hand om varandra. Oj.